Så där. Vad är mest? Två tredjedelar av 60 kronor eller tre femtedelar av 50 kronor? Okej, okay. då ska vi se då. Vad är mest? Eh, har man jobbat mycket med bråktal och sådär så ser man det att det måste vara det här. Därför att två tredjedelar det är ungefär 0,67. Så 0,67 gånger 60. Och 3 femtedelar det är 0,6. Så det här 3 femtedelar är ju ett tal som är mindre än två tredjedelar. När man har hållit på ett tag med bråk så lär man sig att 2 tredjedelar är mer än 3 femtedelar. Och eftersom att 60 är större än 50 så är ett större tal gånger ett större tal och det måste bli en större produkt. Och Det där är ett mindre tal och det där är ett mindre tal så produkten av de här båda måste vara mindre. Så, Men nu antar vi det att vi inte vet det och ska räkna det här. då. Så kan vi titta på 2 3 gånger 60. Hur mycket är det? Jo, det är samma som att säga 2 gånger 60 genom 3. Och 60 går att dela med 3. Det blir eh, 20. Nu har vi skrivit 3 där. så 6 delat med 3 det är 20. och 3 delat med 3 det är 1. Så Det här då blir 2 gånger 20. Det blir 40. Och så tittar vi på 3 femtedelar gånger 50 vad det är. Sätter på gemensamt bråksträck 3 gånger 50 genom 5 så ser vi att vi kan dela 50 med 5 så får vi 10. Och 5 går också att dela med 5, det blir 1. Så här får jag 3 gånger 10 genom 1 som då är 30. Så därför det där är ju större än det där. Alltså, svar Två tredjedelar av 60 kronor är mest.